Tjena boys och välkommen tillbaka till en helt ny video. Idag är vi inne på GG Drop. Vi har 961 dollar i våran balans. Och vill du testa sidan, glöm inte av att när du ska lägga in och deposita på sidan, skriv in min promokod SvenskDrama för att få upp till 11% extra bonus när du lägger in på sidan. De har PayPal, Steam Skins, Kingwin, Giftcards, Krypto, allt sånt där som man vill ha på en sida. Och vill du använda bonuswheelet, ja då har du en chans varje dag. Klickar du på wheelet, klickar du första, bing bong bang, kan du, första spinnen är gratis så den kan man köra. Och sen har jag även en specialkod. Så här får jag, verkar som att jag får en rabatt av någonting. Rabatt av en case kanske. Vi får 10% minus, vilket är nice. Discount on cases, så 10% off. Så skulle jag exempelvis öppna en låda för 100 dollar så får jag den för 90 dollar. Vilket är jäkligt, jäkligt bra. Vi kommer köra spin igen och då kommer jag enter the secret code så att säga. Den här secret coden är denna, jäkligt secret. Så se till att spara den och submitta och smäcka in den. Och använd den, för det är riktigt, riktigt nice om du vill använda sidan. Nu kör vi. Okej boys, vi kör ju pirate-eventet som vanligt. Och jag tänker så här, vi kör direkt in, smäcker in en black pearl. Vi kör två stycken black pearls för 50 dollar ungefär. Första ger oss en gamma doppler. Yeah. Oh, okej. Okay, okej. Okay. Decent fucking pulse. Gamma doppler ser riktigt brutal ut. Trodde den var lite dyrare. Aldrig sett skinnet faktiskt, men Nightwish har jag sett och det är riktigt nice. 93 dollar back. Tackar, tackar. Tackar, tackar. Vi kör två till. Se om vi har lika tur den här gången. Okej, okay, faden och okej. Okay. Nej, det money back va? Eller 33? Nej, lite minus. Men vad fan, vi kör en till. Vi kör en sista. Kom igen, ge oss något sjukt. Någonting nice. Asimov. Hotrod, den hade varit så jäkla dyr. Vi får kameleonten igen. Inte så bra. Okej, okay, boys. Nästa låda blir en magic. Och det här är typ, jag vet inte, case price. Alltså, man får typ tre stycken olika. Så man klickar, 35 dollar, bing bang bong. Och så en, två. Nej, man får bara ett item. Okej, okay. Vi try again. Man brukar få mer grejer i alla fall. Money back. Okej, okay, eller vi torskar för fan. Kom igen. Kom igen. Boys, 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 boys. Hello? Can I give... Mannen, what? Det var mycket bättre förr. Okej, okay, jag tror inte vi ska köra den här. 25. Riktigt dåligt. Okej okay, boys, vi rullar över till Brazzy Party. Det här verkar som att det är någon galen case. Brazil Party maybe. Nova, bajs. Oh, Emerald bra. Oh, den var 80 dollar. Hur mycket la vi in? Vi minus. Kom igen. Brazil, give us Brazil luck. Oh, 37. Den är decent, den är decent. Den... Nästan money back. Nästan money back. Vi kör fyra stycken. 132. Kom igen, kom igen, kom igen. 132. Vi börjar här. Decent. Decent, decent. Ah, det är fan torsk alltså. Det är fan torsk alltså. Mm. Kör två sista, en sista, okej, okay, en sista. Kom igen Brazil, ge oss Brazil. Det är bara gröna items. Okej. Okay. Oh my god. Okej okay, boys, vi kör den här lilla mumin här. Moai, för tre stycken kör vi. $60. Come on. Oh my god. Oh my god. Oh my god. What is that? Vi kör fyra stycken. Kom igen. Fyra stycken. Moai. That is shizables. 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 Oh my god. Inte vad jag vill ha. Okej okay, boys. Vi tar en ny case här. Jason R. $150. Kom igen Jason. Give me some luck brother. Give me some luck brother. Okej. Okay. Kill confirmed. 100 kanske. Nice, den kostar $50. Jason, fuck you Jason. What the fuck is this? Kom igen Jason, give me something good. Neonoir, fog. Jason, what the fuck. Okej, okay, vi går över till Cold Sarah. Men fuck är det här, ingen aning. Jävla Cold Sarah, gör oss en kniv nu. Mister. Ah. Okej, okay. Okej, okay, man är back. Money back nästan. Okej. Okay. Cold Sarah ger oss bättre luck än den där Jason i alla fall. Okej. Okay. Dubbel AVP. Dubbel AVP Asimov. Dubbel AVP Asimov. Kan vi få en tredje gång dubbel... Nej, triple Asimov. Fuck you, mister. Alltså... 78. Wow, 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 wow. Okej, okay, boys. Sista lådan för idag. Wellworn. Det har inte gått så bra vid...
Det har inte gått så bra vidare. Jag kan inte ens prata nu. Fuck it. Vi kör bara. $400. What the fuck. Kom igen. Kom igen. Okej. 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 How much? How much? How much? Nice, bro. Nice. Okej, boys. Vi kör sista fucking Ludse-casen. Fuck you, Ludse. Ge mig någonting bra. Please. For fuck's sakes. Kurva, oh kurva. My god. Okej, boys, fuck, det går åt helvete. Boys, glöm inte av, vill ni spela på sidan, klicka på plusset, skriv in min promokod för att få 11% extra när du ska lägga in på sidan. Tack så mycket för att ni har kollat. Likea, kommentera, så hörs vi. Nej, vi hörs i nästa video. Ha det bra. Tjup.